funny. Hello. Yeah. Open up. Hey. Open up. We don't have this time. You have to back up. Somebody's gonna kill somebody here. Ja, det kändes rejält kaotiskt när de nordiska ländernas artister ställde upp för fotografering. Så kaotiskt att Charlotte faktiskt valde att inte prata med oss i medierna direkt efteråt. Däremot så har vi pratat lite med de andra nordiska artisterna om deras favoriter i Eurovision. Du, förlåt, där är min kamera. Ja. Om inte du vinner, vilken tror du av de nordiska länderna går bäst? Ja, men det, jag syns att de minner meget om hinanden. Jag syns att Island och Sverige har lite samma stil. Norge och min sang är mer slow tempo. Så det är meget att säga vad folk de gärna vill ha lige i morgon och vad de tänder på och vad de syns ska helt upp till tops. Oh, they're all so different. I like everything. Yeah. It's so different. Especially the things is different. Yeah. Hard to say. Well, the press seems to be interested in Charlotte very much, so I believe she has some kind of magic glow around her. But the song is not that good. I like the Denmark song. It's because I'm a musician, I like the real instruments and stuff, you know, and the Beatles kind of style. I like that song. Du, den vill jag inte uttala mig om. Nej. Varför inte? Kom igen då. Nej, den får du inte. Den vill bli helt fel. Jag tycker alla nordiska länder har en väldigt bra låt att komma med.